Japakis efter matchen mot Molde här. Det blev förlust även på Borås Arena. Det ville sig inte riktigt i Europa Conference League. Tufft motstånd givetvis, men vad säger du så här direkt efter matchen? Ja, det är en dålig känsla såklart. Vi vill ju jättegärna ha tagit oss vidare i Conference League, men jag tycker egentligen vi gör en helt okej match idag. Man kan alltid stå här och säga det, men kanske det var första gången vi liksom gick bort oss selv, når vi förlorade borta mot Molde 4-1. Jeg tycker vi har en okej første halvvek i dag, jeg leder 1-0 og trykker ind i dem net og får ligesom publikken med os. Så vi har en bra chance ind i halvvek, men kommer ikke sådan helt rigtigt ud og gør det farligt ligesom. Fordi om havde vi gjort 2-0 i andre halvvek, så tror jeg vi har haft en fin chance at gå videre. Men tyvärr så blev det 1-1 i stedet, og så var matchen ligesom lidt slut, kan man sige. Hvad var känslan när vi 1-0? För det kändes lite som utåt sett att nu kan det hända vad som helst. Nu kan vi plocka in de här målen, eller vad sa ni till varandra? Ja, men exakt. Det var jo sådan en känsla vi havde præcis i halvtid också, når vi pratade med Jimmy liksom, og vi troede vi skulle ud og köra igen og gøre 2-0 liksom, og så ved man jo också själv, altså Molde skulle blive jätte nervøse liksom, og far, nu har dem noget förlorat liksom. Så det var en helt anden match, tror jeg, om vi havde gjort 2-0, men i stedet gjorde det med 1 og stænger matchen, kan man sige. Mm. Till slut så åker ut Europa Conference League, men vi är mitt inne i Allsvenskan. Det är matchen nu på söndag. Vad har du för tankar där direkt? Eller lyckas man smälta den här då ikväll givetvis? Men sen är det bara nya tankar då? Ja, exakt. Det är en jätteviktig match vi har mot Tecken söndag. Och man kan säga, alltså, jag tycker egentligen vi gör en okej insats idag. Så det är inte så där man har en jättedålig känsla nu. Alltså, men såklart inte nöjd med att vi åker ut av Conference League. Vi vill jättegärna ha tagit oss vidare där, men... Men som sagt, Allsvenskan er jo jättevigtig for os, og vi vil også jättegerne være højere i tabellen, end vi er just nu. Så det kommer vi blive igen, men først og fremmest så gælder det 3 point hjemme på søndag mod Häcken, og det er det, vi blikker frem mod nu.